Hej allihopa, nu vill vi att ni så snabbt som möjligt rullar era bollar in i valfritt mål av de här bollarna. Nej, oj, jag får inte. Om du har en boll så har du ingen problem. Där satt den rätt. Ingen pris. Bort med bollarna. Precis det du får vara på benen. Och sen så kommer ni hit igen. Så. Hallå grabbar, ta med er bollarna. Ta med er boll. Och kom hit. Och så kommer ni in. Så. Nu är det doppboll. Och precis, Viggo frågade, måste vi köra med det? Ja. Alla ska vara över halva plan. Annars är det inget mål. Alla ska vara hemma på egen planhalva och försvara. Annars räknas poängen dubbelt. En poäng för Nick i nätet, det stora nätet. Ser ni, vet alla vad jag menar då? Ja. Stora gröna runt målet. Två poäng för Nick in i mål. Om man träffar i nätet bakom mål så är det en poäng. Stolparna är inget speciellt. Vem är 11, Nils, och vem är 10? Det går med 10. Okej, grönt börjar. Ligger upp på där, och grönt. Vittar. Yeah.
Skönt. Nu ska vi dela upp oss. 07 på ena sidan, 06 på andra. 07 med Mikael och Elias. Jag och Nils från 06. Vi kan behålla den här på så länge. 06 går dit så eftersom 07 gick dit. Come on, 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 come on
lägger vi till en grej till. Försök att vara framför mig. Jag börjar inte den här ute, för då hinner jag flytta. Så ni ska komma fram till mig. Nu kommer jag till lite grann ta er. Och då vill jag att den armen ni har ledig. Sen slår ni här på mig. Slå och slå. Men ni markerar att ni gör förbi. Okej? Kör Anton. Thank you.
Ja, det var lite snett. Ska du inte känna?